råkade ju komma på den här videoidén av att en kollega hade sett 3 lastbilar i diket på vägen till jobbet. Och speciellt när jag hörde och till och med ser på nyheterna att många lastbilar kör i diket på vintern, så visste jag ju det att det var ju ett ganska okej ämne att prata om. Som tur var så känner jag en person som jobbar med att köra lastbil, så jag hängde med han en dag på jobbet och det tyckte jag var väldigt kul. Jag ställde han några frågor. Hur blir ditt jobb annorlunda när vintern kommer? Det blir påverkat på alla sätt och vis. Största påverkan är väl planeringen av körning. Det blir ju mycket halare. Det blir mycket längre bromssträcka. Det är mycket mer ansvar. Med tanke på hur tungt fordonet som vi kör runt på är. Hur tungt är fordonet? Just nu är vi tomma. Då väger vi 16 ton ungefär. Fullastad, bara bil, väger vi väl strax över 30 ton. Så det blir en helt annan körning med de vikterna i det hala vädret. Blir det någonsin för svårt att ta sig fram? Absolut, det händer. Det händer väldigt ofta att de inte plogar ordentligt, att de inte saltar och sandar ordentligt. Och där är det ingen idé för oss att ta oss in. För att ge vägen vika eller glider vi lite åt sidan, då fortsätter vi glida. Det är väldigt svårt att få stopp när vi väl börjar röra på oss. Får vi sladd på bilen så är det väldigt svårt att kontrollera. Det kan ju gå åt helvete väldigt fort. Jag har fastnat ordentligt en gång. Med släpet kopplat på planmark på grund av halkan. För att släpet agerar som en stor bromskloss med tanke på att det inte finns någon drivning på det. Och en lastbil har ju inte oftast inga vinterdäck. Det finns ju vinterdäck, men det är inte alls många som kör med just vinterdäck på en lastbil. Utan det är året runt däck som körs. Och snökedjor är ingenting som vi använder heller. Så mycket här i Sverige. Därav fastnar vi extremt lätt. I uppförsbackar, på planmark. Alla köer som blir fastnar vi väldigt lätt i, med tanke på att alla bilar värmer upp isen under. Och när det väl rullar på igen så fryser det på. Och då blir det blixthalka och svart is. Där ska vi lyckas ta oss fram.